Tjena, Tunedal här. God kväll. Vi har en stor djup kris. Jag läste en artikel häromdagen om att atmosfären, känslan där nere i Bryssel är inte alls positiv som den var förut. Jag läste den artikeln i Aftonbladet faktiskt. Häromdagen. Ja. Sverige är ju som en blöt gurka i EU-soppan. De har ju ingenting, vi sätter ju inte emot någonting. Och det handlar väldigt mycket om statscheferna. Det är ju likadant i alla de länder som är med i EU. Det handlar om statschefens attityd väldigt mycket. Men i Sverige är det extra bekymmersamt därför att folket på högersidan är ju också positiva. Vi ska vara kvar i EU och de jävlarna har skrivit in det i grundlagen utan att vi fick veta om det. Ja. Tyskland kommer ju också lämna EU så småningom, men där behövs det också nytt folk i regeringen. Så fort Merkel försvinner, så ja, det handlar om statschefen. När hon försvinner, då kommer det att bli annorlunda i Tyskland. Jag förstår ju hur det här har gått till alltså. EU har bearbetat statscheferna framför allt. Vi måste ha statscheferna på vår sida och det har de jobbat stenhårt på. Och de har misslyckats nu med Italiens statschef. Han är sur. Jag gillar Italien. Och jag tyckte att de har varit tafatta när det gäller EU. Men nu jag tror han heter Matteo Enzo tror jag han heter. Han har surnat till nu. De har ju ett helvete med flyktingarna i Italien. Och han säger så här att om inte EU tar sitt ansvar och om det inte blir som vi har bestämt så att vi får avlastning, då kommer ni inte få några pengar. Vi kommer inte skicka några pengar till EU. Hojsan, hojsan. Ja, men det är bra. Jag gillar det. Och han skulle ha gjort en presskonferens tillsammans med, jag tror det var Merkel och den här franska killen Hollande. Men han sa, nej det är ingen idé. Jag vill inte stå där och låtsas som om vi är överens. Han är sur där. Den här Matteo. Mycket bra. Det har kokat klart i Ungern. Om Bryssel fortsätter lägga tryck på ungrarna om att de ska ta emot flyktingar. Så jag kan inte se att det kommer att gå åt ett annat håll. Alltså. Ungrarna kommer att lämna. Kosta vad det kostar vill. Eller så blir de utslängda för att de inte betalar sina böter. Mm. De länder som jag tycker är mest intressanta dock. Ja, Italien är jättespännande. Men det här i Frankrike och Nederländerna. Där det är socialistiskt styre. Men där de nya partierna som ser ut att ta över är väldigt kritiska mot EU. Frankrike kommer det förmodligen bli så. De kommer bara lämna. Hej då. De kommer gå skitfort. Och jag tror likadant med Nederländerna. Britterna däremot. Där har det börjat slå tillbaka. De försöker klamra sig fast. Eller EU. Genom sina kontakter påverkar opinion. Alltså BBC och så vidare. Och politiker. Och försöker de hitta någon jävla genvin eller någon sån här smygstrategi för att få ha kvar britterna i EU. Det är bedrövligt att se det där. Och vad förbannade de är, de som har röstat för att de ska lämna. Ja. Ja, så vad gör vi med Sverige? Jag är ledsen alltså, men jag har inte stort hopp när det gäller Sverige. Vi kommer stå där med våra EU-flaggor och vifta in i det sista. Ja, det är sorgligt och jag skäms. Men ja, det enda som kan göra någonting är att opinioner svänger ännu mera. Vi får ett kraftigt opinionstöd för att vi ska lämna EU.
Det måste till detta. Annars så kommer vi inte få se någon förändring. Stefan Löfven är ju bedrövlig. Han är ju som en EUs egen lilla hejaklack. Ja, men ja, de andra, de har ju bidragit till det här, du vet. Reinfeldt och de här gubbarna. Väldigt beklaglig situation i Sverige. Så svenskarna måste säga ifrån. Svenskarna måste få veta vad EU är, hur de gör. Och media måste börja berätta vad det är som händer där nere i Bryssel och hur det funkar. För då kommer svenskarna och säger, nej, vad fan, det här var ju, det var inte det här vi röstade ja till 94 eller vad det var, 93. Så sprid ordet, berätta, vad är det här för skit? Oj, ha det gott. Hej.